Jag har nu gått igenom mycket här om demokratins innehåll och målsättningar och pratat utifrån svenska rättsreglerperspektivet. Jag vill nu bara inflika här som någon slags koppling till den internationella juridiken som också ingår i den här kursen som jag håller på att undervisa just nu. Att det finns ett samband, det finns ett tydligt samband mellan nationell lag och internationell rätt på lite olika sätt. Jag ska ta ett exempel och sen ska jag problematisera det här lite grann, att det ibland kan finnas konflikter mellan nationell lag och internationell rätt. Ja, vi tar ett exempel då. Förbud mot tortyr och kroppsstraff. Det har jag ju pratat om att vi har förbud mot det i Sverige till exempel. Det här finns också med i FNs deklaration om de mänskliga rättigheterna, FNs allmänna förklaring om de mänskliga rättigheterna. Artikel 5, där står det nämligen att ingen får utsättas för tortyr eller grymt eller omänskligt eller förnedrande behandling eller bestraffning. Motsvarande finns i Europeiska konventionen om skydd för de mänskliga rättigheterna, artikel 3. Ingen får utsättas för tortyr eller grymt, omänskligt eller förnedrande behandling eller bestraffning. Och sen har vi i Sverige infört Europeiska konventionen om skydd för de mänskliga rättigheterna som svensk lag genom den lagen som heter lag 1994. Usch vad jag har slarvat, det ska vara ett parentestecken här framför såklart. Om den Europeiska konventionen angående skydd för de mänskliga rättigheterna och de grundläggande friheterna. Så har vi tagit den här konventionen och fört in den i svensk lag så att den ska kunna användas som svensk lag. Sen kommer vi också prata längre fram i den här kursen om att om man då tycker att vi inte följer den här lagen så kan man även på internationell nivå angripa det på lite olika sätt. Framförallt i att om man som individ känner att man har blivit utsatt för detta så kan man få skadestånd utdömt utav då internationell domstol. Men det pratar jag mer i en annan del längre fram. Sen har vi ju då i den svenska grundlagen lyft upp det här till grundlagsnivå i 2.5 regeringsformen. Var och en är skyddad mot kroppsstraff. Ingen får heller utsättas för tortyr. Så det var ett sätt man kan bara liksom titta på hur svensk nationell lagstiftning hänger ihop med internationella regler, rättskällor. Möjlig konflikt. Och det här vet inte om jag är ute på djupt vatten och det får man väl vara ibland som lärare också. Jag måste inte kunna allting och veta exakt hur allting är. Men det är en intressant konflikt, eller möjlig konflikt i alla fall. Det diskuteras just nu, 2017, när jag spelar in detta, huruvida nazistiska organisationer ska få existera som politiska partier. Och ja, rent om ni frågar mig så där så tycker jag att man ska vara väldigt försiktig med att inskränka fri och rättigheterna. De är superviktiga i en demokrati. Så att oavsett vad man kommer fram till i den här frågan så måste man verkligen sätta demokratin i första hand och se kan vi verkligen motivera en sån här inskränkning utifrån demokratiska ändamål till exempel? Med det sagt så ska jag bara då lyfta hur det skulle kunna vara och som det av vissa debattörer lyfts fram en möjlighet att inskränka vissa fri och rättigheter med hjälp av internationell rätt. Bara en liten teckenförklaring här. FN, då har vi den allmänna förklaringen. Här har jag skrivit rätt om de mänskliga rättigheterna. EU, då har vi Europeiska konventionen om skydd för de mänskliga rättigheterna. Och sen har vi, där det står Sverige, så menar jag den här lagen om införandet av Europeiska konventionen och regeringsformen. Så ska jag bara gå igenom några av de här rättigheterna igen lite snabbt och vad det finns för koppling till den internationella rätten och sen så avsluta då med en möjlig sådan konflikt, hur vi har tolkat det i Sverige i alla fall. Yttrandefriheten finns i FN då, i artikel 19, EU artikel 10 och i Sverige genom lagen som inför den här i svensk lag och i 2.1 första stycket första punkten regeringsformen.
Mötesfriheten har vi i artikel 20 i FN, artikel 11 i EU. Kolla gärna på de här sakerna, googla upp de här och titta på dem. Och i Sverige så har vi det då i den här lagen och vi har det i 2.1, första stycket, tredje punkten, regeringsformen. Föreningsfrihet, det har vi i artikel 20 i FN, den allmänna förklaringen. Vi har det i artikel 11 i Europeiska konventionen och vi har det i den här lagen som för in konventionen i svensk lag. Det börjar bli tjatigt, jag vet. Och vi har det i 2.1, första stycket, femte punkten, regeringsformen. Och sen så slänger jag in en till här, rätt till liv. Det har vi i FNs artikel 3, i EUs artikel 2, vi har det i den här lagen och vi har det i bland annat 2.4, regeringsformen som handlar om förbud mot dödsstraff. Ja, jag hamnade kanske lite i vägen här nere med bilden, men det spelar ingen roll, ni ser ändå vad det står. Möjlig konflikt, eller jag vet inte om jag ska kalla det konflikt, men i Europeiska konventionen om skydd för de mänskliga rättigheterna så finns det en artikel som heter artikel 17, som handlar om förbud mot missbruk av rättighet. Och vi har inte använt den här artikeln så mycket vad jag vet i Sverige. Den handlar om att om någon eller några grupperingar av människor eller någon människa använder till exempel yttrandefriheten på ett sätt som syftar till att i förlängningen omkullkasta demokratin. Det vill säga, jag använder min yttrandefrihet för att avskaffa yttrandefriheten. Eller jag använder min yttrandefrihet för att kränka någons annans värdighet. Eller jag använder min föreningsfrihet genom att bilda politiska partier som driver en agenda att man ska avskaffa demokratin. Och så vidare. Då finns det debattörer som menar att vi i Sverige skulle kunna använda artikel 17 för att angripa den här formen av missbruk av yttrandefrihet och föreningsfrihet till exempel. Genom att man helt enkelt säger att det här agerandet eller den här grupperingen eller de här människorna har som syfte att använda rättigheterna för att i förlängningen avskaffa demokratin. Och då skulle man kunna förbjuda det. Det som man då pratar om. Jag vet inte varför jag kallar det möjlig konflikt. Jag menar bara att den har inte använts så mycket i Sverige och det finns de som tycker att den borde användas mer. Och det är ju så att den är införd. Den här artikel 17 finns ju också med här i den här svenska lagen. Så att möjligheten att använda den finns. Som sagt var, om man bara ska fråga min personliga åsikt om saker, det kan man väl få göra även om man är lärare. Så man bör beakta, alltså man bör, jag pratar ju väldigt mycket om demokrati här nu såklart och jag brinner mycket för de här demokratifrågorna. Och innan man ställer sig upp och driver en linje för att inskränka demokratiska fri och rättigheter, mänskliga fri och rättigheter och så vidare, så måste man tänka på att konsekvensen kan bli i förlängningen att demokratin skadas. Å andra sidan så kan ju demokratin skadas av att vara så här öppen, av att tillåta. Så det är en superbalansgång verkligen mellan de här olika sakerna. Jag vet inte om det här var begripligt, men det var ett försök i alla fall att problematisera lite grann kring demokratins innehåll och målsättningar och koppla det till den internationella rätten på området. Bra.